Börsen faller med 20%. Din portfölj, den är också ner 20%. Vad gör du? Säljer du? Eller köper du mer? Jag vet vad jag hade gjort, men jag vill veta vad du hade gjort. Skriv en kommentar. Jag väntar på att du ska skriva din kommentar och sen fortsätter vi videon. Seriously, do it. Do it. Do it. Tack för din kommentar. Det var väl precis som jag misstänkte. Jag hade också köpt mer. Och det är precis vad som hände den här veckan. När börsen gick ner. På grund av lite oroligheter i Kina. Det här kan spilla ut och skapa en ganska stor nedgång på börserna, vilket det gjorde. Det kan skapa oro, vilket det gör. Men det här är ingenting som bekymrar mig så mycket. Sen de här åren som jag har varit på börsen så har såna här olika incidenter dykt upp. Vi har till exempel containerkrisen, vi har halvledarbristen och vi har ett gäng andra incidenter som har dykt upp under åren. Då och då så går börserna ner. Oftast så brukar det vara så att det faller ganska snabbt. Man brukar säga att börsen tar trappan upp och sen så tar den hissen ner. När någonting dyker upp, som till exempel coronakraschen i 2020, så gick det ner otroligt fort. Börsen tror jag var ner 11% på en dag. Och det får ju folk att bli oroade och sälja. Och de säljer ganska snabbt. Det jag gör då när sånt händer, det är att jag tänker till och funderar på de här pengarna som jag har investerat. Är det någonting som jag har behov av? Är det någonting som jag behöver just nu? Har jag mat på bordet? Har jag tak över huvudet? Ja, men då klarar jag mig. Och då jobbar jag istället lite hårdare för att kunna investera lite mer och ta vara på de låga priserna som man hittar i de olika bolagen. Det du måste tänka på när det kommer en sån här dipp eller en krasch på börsen, det är: har du för mycket pengar investerat? I sådana fall så kanske du ska sänka din allokering som du har i aktier och fonder. Det här kan vara ganska jobbigt, men en sak som är säker, och det är när du investerar så måste du alltid fundera på: är det här pengar som jag klarar av att vara utan? Jag har alltid en liten stridskassa, en liten buffert på sidan av, så när det kommer upp sådana här dippar så tar jag vara på dem. Jag försöker att investera lite mer. Men det är väldigt svårt, för det tar ofta emot när det är rött på börsen. Men nästan alltid när jag tittar tillbaka så tänker jag: varför köpte jag inte mer? För det här är väldigt vanligt att det händer. Och är man långsiktig, att man sparar i minst 5, 6, 7, 10 år framåt med pengar som man inte behöver just nu, ja, då ska man ta vara på dipparna. Och är det så att man tycker att det är jobbigt med aktier eller specifika aktier som går ner, men spara i fonder då istället. Och se till att spara hela tiden. Så varje månad alltid investera lite grann. Och när det kommer dippar, köp lite extra. För det är då när priset är som lägst eller när det är lågt. Det är då som du gör rea och du kan få fler aktier för samma pengar. Det är lite så jag tänker när det kommer såna här oroligheter på börsen. Jag la ju nämligen ut en poll på Instagram och frågade om ni hade velat se en video om oroligheterna på börsen, och 90% svarade ja. 63% utav er i nästa poll svarade att ni var oroliga för en börskrasch. Och är man orolig för en börskrasch, det är ju såklart jättejobbigt ifall det händer, men det är någonting som man måste vara förberedd på. För vi som är unga, vi kommer vara med om börskrascher i framtiden. Och då är det viktigt att tänka på: ifall det kommer en börskrasch, är jag förberedd? Vad kommer jag göra ifall det dyker upp en börskrasch? Har jag för mycket pengar investerat? Är det pengar som jag behöver i framtiden? De ska förmodligen inte vara på börsen. Någonting som ganska många tror att de kan, det är att tajma. Det kommer inte gå att gå all in eller all out och försöka tajma toppar och bottnar. Det är ingen som vet det. Så jag har bestämt mig för att jag ska alltid vara med lite grann. Och jag gillar det citatet ifrån Erik Springhorn på TIN Fonder som sa det, att jag ska alltid vara med lite grann, och när det gör ont i magen så ska jag vara med lite till. Framförallt är det jätteroligt att se att det är många unga människor som börjar spara, som börjar ta makten över sin egen framtid. Det tycker jag är jättehärligt, och att göra det, då är man en hjälte och ska uppmärksammas för det. Om man är helt ny på det här, så det viktigaste att komma ihåg, det är inte liksom värderingstermer eller kanske ens
företagsanalys. Utan det är ju att vi är människor och vi har demoner. Speciellt när det går dåligt. Jag har personligen gett upp alla försök att tajma marknaden. Jag tycker det är jättesvårt. Jag har bestämt, jag ska alltid vara med. Jag ska alltid vara med lite grann. Och när det känns som sämst i magen, när det ser som värst ut på marknaden, då ska jag vara med ännu mer. Jag ska försöka att vrida upp mitt regelbundna sparande lite grann. Det där är jättesvårt. I februari gjorde jag det, men i mars så orkar jag inte. Och det är så jag tänker kring oroligheterna på börsen också. Och jag är inget proffs, jag är ingen expert, jag är ingen rådgivare. Men det är så jag tänker när jag sparar på börsen. Skakar det så försöker jag att sätta in lite till trots att det gör ont i magen. För det är pengar som jag trots allt inte behöver just nu. Utan de pengarna jobbar och de investeras i bra företag som växer över tid. Och över tid så kommer världsekonomin vara lite skakig, men bra företag klarar sig ur kriser och växer sig starkare efter dem. Hur tänker du kring oroligheter på börsen? Vad har du för plan? Ifall börsen kraschar eller ifall börsen dippar, vad gör du? Säljer du? Köper du mer? Vad gör du? Skriv en kommentar här nedanför. Det var mina tankar. Tack så mycket för att du har tittat. Ha det så gött. Ciao!